Äntligen får bli av med all bikerstank ifrån mitt rum. Jaha, hur ska det gå till, Lillhjärna? Min pappa är den bästa pappan i hela världen. Och han har gett mig pengar. Så jag ska måla om allt ditt äckliga spygröna. Det blir som om du aldrig någonsin varit där. Tack, tack. Nej! Ja, vad bra. Du kan betala tillbaka allt du har lånat av mig. Du kommer må illa när du ser hur snyggt mitt rum är jämfört med svinstien där du bor. Du är inte den enda som kan måla om sitt rum. Men när jag gör det, då kommer det bli en miljon gånger bättre än ditt. Alla försöker stjäla mina idéer. Jag ska ha zebrarandiga gardiner och sånt där sminkbord som bara filmstjärnor har. Fast med några extra funktioner. Och en vacker, glittrande spegelboll. Det är orättvist! Varför får Justine måla om sitt rum men inte jag? Därför att hennes pappa gav henne pengar till materialet. Och för att ditt rum inte ska renoveras förrän om 6 månader. Låt henne vänta då! Mitt rum är mycket fulare! Tracy, jag beklagar. Det finns inget jag kan göra. Hjälp Justine istället. Jag springer hellre naken genom centrum, fattar du? Det här kommer bli precis som när de fixade i ordning upp på tv. Fast ännu bättre. Akta, ställ dig där. Var försiktig med färgen, hörni. Maxi, lägg ner hammaren nu. Kan ni vara lite tysta? Adele, vet du, vi skulle verkligen behöva din konstnärsblick här inne. Du kan lägga ner det där. Vadå? Smickret, jag vill inte hjälpa er. Var fick du dig ifrån? Din min och ungarna. Akta på dig. Snälla. Sluta nu, du är så tragisk. Dessutom är jag upptagen. Projektet ska vara inne på måndag. Jag vet inte ens vad jag ska göra. Du får klara dig själv. Nej, nej! Nej, vad gör du? Hallå! Okej, jag ska ha en hylla där. Och så inbyggda bokhyllor där. Vänta, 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 vänta lite nu. Vänta. För det första, vi kan inte bygga in några hyllor. För det andra... Hej, Tracy. Ska du hjälpa till? Nej. Jag kommer bara för att träffa Louise. Vill du gå till affären med mig? Jag kan inte. Jag hjälper Justine. Louise, vad tycker du om den här färgen? Tyvärr. Hej, Peter. Ska vi kicka lite boll? Jag är upptagen. Jag packar tyg. Du kan vara med. Jag vill inte hålla på med någon annan gamla sopor. Såja, såja. Du vill väl inte bli satt i skamvrån igen, eller hur? Om du inte aktar dig, ska jag sätta dig i dig? Du tror ju så bra, Justine Littlewood. Tracy, snälla, fixa lite te åt mig. Fixa dig själv! Ben, det är Biker. Vi ses vid vårt förråd. Varför kan inte jag få zebrarandiga gardiner och ett sånt sminkbord som filmstjärnor har? Det är mitt rum! Justine, jag tror inte vår budget tillåter det. Ryan, kan du pausa lite? Och jag vill ha en spegelboll istället för en ful lampa. Det var väl det som Tracy ville ha? Ja. Men Tracy hade inte råd med det. Och inte du heller. Vi kommer måla väggen och sätta upp hyllor, okej? Okay? Resten då? Det räcker väl. Vad orättvist! Pappa hade låtit mig få det jag ville. Ben! Tja, Biker, vad händer? Jag tänker rymma. Det är vad som händer. De är emot mig allihop. Och jag vill inte se någon av dem mer, någonsin. Vart drar du? Var som helst. Bara komma bort från det här stället. Du har ju klarat dig utan att bo någonstans. Jag vill bli precis som du. Okej, vi drar. Kan ni sluta väsnas? Jag försöker jobba här! Ska du visa mig var du brukar sova? Du ska få se mitt fritidshus. Var finns dina föräldrar då? Jag vill inte snacka om det. Vänner är ändå mycket viktigare.
Ja, vänner är bra, men... Jag har ett nytt spel på mobilen. Ge mig den, jag ska slå rekordet. Du måste klippa runt hela blombladen. Ja, jag är inte färdig än. Stopp! Va? Det där är väl inte aprikos, det är beige. Jag avskyr beige. Ha ju mer orange alltså. Oh. Vad är det där? En vägghylla. Vad ser det ut som? Ja, det ser inte ut som någon vägghylla. Mer som en skräphög. Och när blev du en sån expert på hur man bygger möbler? Visst är det fint? Wow! Jag har sovit i massa olika hus. Men det här kommer bli bäst av alla. Nej. Peter, hjälp honom att tvätta sig, är du snäll. Kom. Den här färgen är sjukt snygg. Nej, alldeles för orange. Men den skulle bli snygg med lite mer gult i. Stopp. Och så lite grönt. Stopp. Och så... ta mer lila. Vänta. Lila? Tror du det? Jag vet vad jag gör. Jag har sett det på tv hundratals gånger. Stopp. Zack! Du förstörde den! Nej, jag gjorde bara exakt som du sa åt mig att göra. Det gjorde du inte alls. Du gjorde så här med avsikt. Lugn nu, lugn och fin. Okej, allihop. Vi går och tvättar av oss och käkar lunch. Kom nu. Akta burkarna. Akta färgen. Hallå, vart ska ni? Vi är inte färdiga än. Det tror jag faktiskt att vi är. Vi kan bo här för alltid. Ja. Vi behöver inga vuxna. De är bara vägen när man ska ha kul. Ja. Vi behöver ingen alls. Vi kan jaga och fixa mat. Och göra upp en eld och lagra på. Vem behöver soptippen? Har du något att äta? Jag är vrålhungrig. Jag har choklad i väskan. Vänta. Ben, hur gick det? Jag ramlade. Aj! Hoppas du inte har brutit den. Vi ringer ambulans. Nej, sluta! Du är skadad! Nej, låt mig vara. Det går bra. Det gör inte alls. Jag tänker inte ha hjälp. Nej, Tracy! När den här röda färgen har torkat så drar det nästan och lite åt vinrött. Är ditt rum färdigt än? Ja, färdig förstört. Schysst, då är det lugn och ro så man kan jobba. Ja, nej, det är det. Du har stukat foten rejält, men den är nog inte bruten. Tracy, hämta din påse. Okej, du måste hem. Var bor du? Ganska nära Abercorn Road. Jag hittar. Kan du stå på foten? Mm. Beredd? Ja. Upp nu då. Okej, då går vi. Okej? Är du inte glad att jag hämtar hjälp? Oh, kolla vilket hus! Vad stort! Det finns säkert en swimmingpool. Bor du i ett ockuperat ödehus med andra hemlösa? Får jag också plats? Jag vill också bli husockupant. Ingen fara. Vi ställer upp för varann.
Justine! Adele ropar på dig. Vad vill hon? Kom och fråga henne själv. Men vad gör du? Nu får du titta. Ta-da! Jaha, Justine. Vår designteam genomförde den här förvandlingen på under 2 timmar. Vad tycker du? Det är jättefint. Är det här de fula träbitarna? Det blev ju superfint ju. Ryan är händig, vet du. Adele, hur mycket fick du betala? Och vad var ditt bästa köp? Jag hade faktiskt bara ett par 100 duktiga medhjälpare och ett hopplöst rum. Men mitt bästa köp var sprayfärgen. Gjorde du allt det här? För så lite? Ja, så nu är du skyldig mig lika mycket pengar som förut. Vad gör du? Ta bilder till designprojektet i skolan. Det här borde ge ett A, eller hur? Okej, då går vi då. Vad ska vi göra här? Ben! Men vad har du gjort? Det är lugnt, mamma. Ingen fara. Mamma? Mamma, det här är min vän Tracy. Han ramlade ner från ett träd, men det verkar bara vara en stukning. Du är bra om några dagar. Okej, tack så mycket för att han fick skjuts. Är det din mamma? Trevligt att träffas, Tracy. Vill du och din pappa komma in på kopp te? Jag vill inte ha ert äckliga te. Och han är inte min pappa. Nu fick du det ett gott skratt, va? I ditt flotta hus med din flotta morsa. Jag hatar dig, din patetiska lögnare. Jag ska väl åka. Okej, men tack så hemskt mycket igen. Sköt om dig. Hej då. Vad handlar det där om? Inget. Hon trodde att du var min pappa. Du är inte alls tillräckligt snygg. Mår du bra? Ja. Och nu blir det ännu bättre efter en av Dukes dubbla cheeseburgare med extra allt på. Vi åker hem.